Jag håller på att packa. Ulle, vad gör du? Fan vad du springer sån här. Vad ska du? Vad ska du? Ska ta det? Kolla, så fin färg på naglarna. Kolla, här är mitt nya nagellack. Ska vi jämföra det med alla andra nagellack som vi har? Så går det i princip i samma ton. Skolfoto idag, men vi har det typ 10 och 11. Så man kommer hinna bli ful innan fotot. Åh oh, gud, de som kommer. Lemon kommer för två stycken i klassen. Ja, det är två. Så 15. 15 skulle du. Nu så måste jag byta lakan och gå ner med det i källaren. Nu ska vi övningsköra. Nej, jag kommer inte in. Ska jag flytta på Stina så att vi inte kör över henne med bilen? Hon flyttar sig själv faktiskt. Kör han ut den till mig, för jag kan verkligen inte backa ut här själv. För då hade vi inte haft någon bil kvar. Hjälp, det kommer en bil! Ah, pappa! Det blir lite avbrottet där. Han filmade förra gången, men den kom en bil åt andra hållet. Så jag skulle på bio, vi stod hela jävla gatan och det var en bil parkerat bredvid. Så jag tog den och kör åt sidan. Så det var inte så extremt som det typ lät när jag skrek. Jag har kokosolja som ansiktsmask, så det är därför jag är helt jävla glansig. Jag lovar att jag ser inte ut så här i vanliga fall. Men jag uppdaterade till, vad heter det, iOS 10. Och vad är det för trams? Först det tog typ 10 minuter för mig att lista ut om man skulle öppna mobilen. Jag bara tror åt sidan och bara, vad fan är detta? Nej, inte bra. Sitter jag och skriver en uppsats om Gud. Jaha. Intressant. Kolla vem som sover på mitt rum. Ulle. Han är ju aldrig hos mig. Han tycker inte om mig. Japp. Japp. Det är mig här. Åh, de var satta. Ja. Nu ska vi till stan. What? Här sitter vi i parken. Ska äta sushi. Gott ska det vara. Alltså jag gjorde det mest dumma idag. Jag tappade min mobil i skolan. Och så spräckte jag hela skärmen där uppe. Så nu fungerar inte min innerkamera mer. Så nu blir det väldigt svårt att filma. Men nu så måste jag verkligen packa. För jag åker imorgon. Och jag har typ inte lagt ner någonting. Välkomna. Breakfast. Yes. The last Swedish breakfast. Idag är dagen. Jag åker till Malta. Nu så har jag packat allt. Packat allting i sista sekund. Och snart så ska vi åka till Danmark. Sigge är jättetramsig just nu för att han är fullt med i veten om att vi ska åka. Eller hur, gubben? Ja. Han har så gömt sig under sängen och han var på mitt rum innan och typ försökte ta självmord. Och så går hon inte och skriker hela tiden. Hebe har alltså städat innan vi åker. Snyggt, Stina. Ja. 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 Dina lilla. Hej då lilla älskling Sigge. Vi ses sen. Mot Danmark. Det var det. Så nu så har vi parkerat här i parkeringshuset. I Danmark. Jag har lånat mammas mobil så att jag kan filma med inomkamera. Men har du tagit några nummer? Hej! Det är min! Nu kommer jag ta min väska. Så glad ut. Check in här så kommer jag ändå. Jag tror vi gjorde varje dag innan. Den ska ju ha.
sjukan, den är lilla. Nu är vi på flygplatsen, väntar på vårt bagage. Så vi är framme på hotellet. Vi är i lobbyn och Rogge håller på att checka in. Nu så sitter vi och äter. Och buffén var jättefin och har jättefin mat och har vin. Så första glaset vin denna veckan, ja. Vin. Och restaurangen är jättefin. Alltså vårt hotellrum är skitfint, så jag tänkte visa dig nu. Så här så kommer man in. Och här är garderober och sånt. Och sen så är det svårt att visa. Och här är då mitt rum, så att säga. Här är min säng. Och jag har egen tv och grejer. Här är spegeln. Där är en mamma. Jag äger köket. Sen här så är mitt badrum. Så har vi toastolen. Duschen. Och vask och sånt. Sen om vi fortsätter här igenom. Så här så har jag en egen utgång till hjälp till terrassen som är här ute, som är asstor. Här kan någon sitta inne. Sen här så kommer vi in till mamma och pappas sovrum. Hej! Hoppan! Så har de tv och grejer. Ändå en garderob. Sen är deras badrum här. Här är ingen bidé! Och ja, där är deras dusch. Och sen så har de den stora utgången till hjälp. Hur fan kommer man ut härifrån? Här är 15 000. Ja, man har 15 000 gardiner. Ja, här är i alla fall terrassen. Men vi har typ terrassen mitt i baren, så vi kan gå ut. Hoppas inte någon fattar svenska som sitter här, för det är pinsamt. Så man kan typ, alltså, gå på de här stolarna, så hoppa upp där och gå och hämta en god dricka. Faktiskt, och fint. Så har vi utsikt här över poolen. Nu så är vi ute och går innan frukosten. Alltså, vad håller han på med? Är det varmt? 28, okej. Okay. Nu så är vi på takterrassen och en jättehäftig pool. Hur fan kommer du ut där? Eller vad är det? Till någon läge? Jag har lite svårt. Nu ska vi gå och äta lunch. Det är skitdåligt väder. Det regnar på oss innan också. Nu så sitter vi på vår sån här lilla solterrass. Och vädret blir faktiskt finare, så vi var på stranden. Jag har tagit mig en sån här liten slush. Vi var och handlade igår, så vi köpte sånt här smör till mig. Det har vi inte ens hemma. Eller jag har aldrig sett det i alla fall. Hallå! Är du klok? Jag skulle se mig. Jag hoppar in där borta. Idag så är det soligt och fint. Så vi ska gå till någon jävla lagun vi hittade. Här är själva poolområdet där nere. Här vill man inte vara, för typ alla barn. Nu ser vi framme där vi tänkte vara. Det är typ lite sandstrand där och sen så är det jävla massa sten där. Kolla så fint vatten. Hahaha.